Okej, Forp, nu är det intro-time. Bra. Det är väl skitbra. Det är bara att köra, Forp. Tjena, det är Fruppe Fruppsson här. Nej. Tjena. Det är så krystat nu. Välkomna till ett nytt Off the Record. Jag är här med grabbarna vid i Stockholm och vi ska köra lite photoshoot, spela in lite schyssta content till er så ni får kolla. Adam är inte här på plats än, men vi tre är här, så njut. Hur gick flyget, Adam? Det gick bra, det gick snabbt, upp och ner. Stockholm, Göteborg. Det går snabbt. Taxin tog längre tid än vad flyget gör liksom. Men det är nice att det går snabbt. Ta sig hit, kommer man hem på samma dag. Jag hit och så bara svida om. Det är som modellberg här. Lite omklädande hela tiden. Från flygberg till modellberg. Vi håller på att se till så att Ludde ska få en profilbild på HLTV. Faktiskt. Till och med Ludde har ju varit riktigt photoshoppade. Vi har inte haft en photoshoot innan. Sandra sa ju det också, alltså han har sett horribel. Hon har inte sett han på streamsen liksom. Finns ju inte. Ja, norrmännen är inte här för det är coronatider och allt det här och de är väl hemma och gör sitt liksom. Vad får man säga? Och samtidigt i Norge. Är det första autografen här? Nice. Det ser ut som ett M där alltså. Ja. Du vet, du får träna på det där sen. Eller, så gör du lika här bara. På här också. Ja. Det var ett tag sedan du fick skriva här. Ja, det var väldigt länge sedan nu. Men du har i dig, det så man. Det är ju första gången vi halvt samlas sen typ ett år sedan vi var här. Så att, kul att få träffa alla igen. Utan norrbaggarna är inte med oss. Men har vi käkat lite nu också. Och nu ska vi ska köta lite om hur det har gått och sånt. Flashpoint, farligt. Ja, vi vann 2 matcher. Vi vann de tidiga matcherna och sen förlorade vi de sena matcherna. Ja. Har vi lärt oss av detta? Vi måste Det var verkligen så, kötta fan sönder. Ja, första 2 matcherna, alltså första matchen på dagen spelade vi hur bra som helst och sen andra matchen var det... Måste gå upp klockan 5 på dagen alltså. Ja, men alltså... Alla går upp innan matchen, så fort matchen börjar. Jag tror det som är svårast är väl just att man vinner en match och så är det paus emellan. Ska man käka, det är som att de typ börjar om. Att man typ jag vet inte, det blir så jävla konstigt. Nej, men det är för lång break liksom emellan. Men det känns ändå som man har gjort sig typ van. Man har ju varit lite bortskämd med att man bara har typ en BO3. Alltså BO1 ska man ju ha flera. Men just när det är så här en BO3 per dag, då är man ganska så laddad inför den BO3 och så liksom tänker man och lever i sig in i den matchen och den kommer gå och hur man ska göra och sånt. Och sen har man typ 40 minuter på sig och typ resetta, käka, kolla vilka det är vi möter, vilka mapp ska vi spela. Men sen samma sak där, det är väl också bara en anpassningssak. Det var också sena matcher på kvällarna liksom. Vi brukar egentligen aldrig sitta och spela klockan 11 på kvällen. Utan vi kör ju oftast typ dagtid eller liksom fram till typ 8-9 kan ju ändå som typ när första matchen slutar. Nej, det var så länge var det spelat. Det var länge sedan. Nej, jag får nog för liksom planera jag gör dagen, för jag käkar inte innan matchen liksom. Så jag käkar inget, och sen när jag kört den där BO3 så kanske det blir extra lång och så ska man en timme break. Jag försöker fortfarande liksom bara ta en Snickers, vad som helst, bara någonting lätt. Och sen bara,
Man kommer ju urtankad sen. Man måste få hitta någon lösning till de här långa dagarna som slutar vid 1-2 liksom. Hur känner du, Ludde? Du brukar ju gibba mycket. Ja, jag gibbar ju sent, men det är inte samma fokus som behövs då liksom, när man spelar facet. Men man känner sig liksom urladdad när map 2 börjar så sent. Ja, exakt. Vi har ju haft bra resultat sen. Återigen, vi har haft så pass bra resultat som vi ändå har haft utan i princip en ordentlig map pool, ordentlig alltså så här, taktikuppsättning och setup. Så alltså det är vi har ju flow-spelat liksom. En vecka fick vi. En vecka Fick vi med Jonas. Och på den veckan hann vi med mycket och den tog oss så här långt liksom. Så med lite mer träning så tror jag att då är det läskigt. Vi vet ju hur höga våra highs är liksom. Ja, exakt. Nu missade vi ju första RMR:en, men det ska ju vara minst en till, vet 2 till. jag. Eller det ska vara 2 till. Ja, 2 till. Och det, alltså det, om man ska se det positivt, om man ska åka ut från någon av RMR:en så var ju den här i så fall den typ bästa att missa, just för att i varje RMR som byggs på så kommer det vara mer och mer poäng. Precis. Ja, alltså vi har ju kommit in också på rankingen igen. Det är alltid trevligt sen Jonas kom med. Och det är ju någonting som möjliggör oss också, alltså jag tänker så organisationsmässigt, att organisationer, tävlingar ser shit, de här klättrar. Så på så sätt är det skitkul att vara med igen på rankingen. Och just att vi liksom går uppåt, samlar på oss mer och mer poäng. Så det känns skitkul faktiskt. Alltså det jag känner det hade varit ett bootcamp. Man blir ju astaggad på bootcampen när man ser andra lag åka och göra det. Man har sett Fnatic bootcampa, de är ju då 5 svenskar och det är väl där skon klämmer för oss att Norge har väldigt hårda restriktioner att om man lämnar eller ska komma in i Norge igen för våra norrmän då, så måste de sitta i karantän. Och då blir det liksom att det funkar inte schemamässigt att de ska vara borta i 10-14 dagar. Utan nej, så att alltså ett bootcamp hade ju varit man saknar ju gemenskapen. Ja. Alltså man saknar tävlingar, man saknar bootcamp, bara den grejen. Sitta och mysa lite med Ludde där. Gibba lite spel och sånt och liksom bara lära känna varandra, för vi har ju aldrig varit på samma plats liksom. Nej. Allihopa. Men det här är första gången liksom ni träffas. Det här är första gången alla ni träffas liksom. Så det är synd, men det är vad det är. Corona. Why? Beyond the bet.